och smån och springer mest omkring och busar. Två suggare. Och så är det en fjolårsgung i den. Ja, det är en sugga till den. Det är tre suggor faktiskt. En liten bara. Och så där. Men det är dock en sugga. Verkar ta några. Kultingar den också. Små. Spelar bara. Jag vet inte om det kan vara en galt än. Sen här var det igen. Kom mamma där oss. Det är lite på sin vakt hela tiden här. Mamma. Då var grisen här ikväll igen. Trogna och har varit här ganska länge nu, så nu är de mätta. Ska vi snart ge sig av. Ska jag tippa på. Jag har varit här nästan i 40 minuter nu. Men det är samma gäng fortfarande. Det börjar solen gå ner. Snart 10:30 väl. Tyckte hon var 22:17.